Hej allihopa, idag hade jag tänkt att visa er hur man gör en half face curl. Och jag börjar med att lägga upp mitt hår. Och sen så tar jag en BB cream och lägger den på halva ansiktet. Sen så tar jag min Fit Me concealer och lägger på vanliga ställen där man lägger concealer. Sen tar jag mitt Elf Translucent Mattifying Powder och lägger då också på halva ansiktet. Sen tar jag en kajal och ritar mitt i ansiktet en linje och ni ser ju hur jag gör. Sen tar jag det här kittet men jag märkte att jag börjar inte använda det ännu. Så jag tar ännu den här kajalen och ritar in ställen, alltså som hur skallen ser ut. Sen tar jag från det här kittet en vit ansiktsfärg och lägger på hela, alltså det här halva ansiktet där skallen ska vara. Förutom där jag har ringat in med den svarta kajalen. Sen tar jag också från det här kittet en liten sån här palett där jag tar en svart ansiktsfärg. Och den lägger jag där vad jag har ringat in med den svarta kajalen. Och sen tar jag en palett från The Color Workshop och tar en brun färg där och lägger i globlinjen. Och sen tar jag en svart ögonskugga och lägger det på den svarta ansiktsfärgen för att få det lite mattare och fylligare. Och sen tar jag en palett från H&M och tar den vita färgen och lägger det på den vita ansiktsfärgen för att få det mattare och fylligare. Och sen så tar jag bara en borste och blandar ut den här svarta färgen så att det ser lite mer äkta ut och blir lite mer fejdat. Sen tar jag den svarta kajalen igen och så börjar jag rita tänder och ni ser ju hur jag gör. Och sen dessutom förlåt för att man inte ser det här när jag gör det som där nere. Men alltså jag märkte inte förrän sen senare nu när jag redigerar. Så sorry för det. Och sen dessutom nu så ritar jag in det här strecket här lite starkare så att det syns lite mera. Och sen så blandar jag ännu lite till. Sen så tar jag en lip pen från H&M och lägger på den här bättre sidan av ansiktet. Och sen så tar jag ett rouge från H&M och bara lägger på kinderna. Sen så tar jag från tidningen Julia ett bronzer och bara lägger på det vanliga stället. Sen så böjer jag mina ögonfransar och så tar jag en mascara från Maybelline New York och bara lägger på ögonfransarna. Och sen så tar jag bara ner håret och kammar ut håret. Och sen sorry så himla mycket för att mitt hår är så fettigt, men jag hann inte duscha håret innan den här videon. Men så här blev den här tutorialen då och den här sminkningen. Så ja, jag hoppas att ni tyckte att den blev bra. Ge den i så fall gärna en tumme upp. Jag blev faktiskt ganska nöjd. Så ja, jag hoppas att ni gillade den här videon. Så hörs vi sen. Hej då! All we need is somebody to lean on.